Hej på er! Nu ska vi ta och titta på hur vi kan ta och lösa en träningsskill. Jag har gjort en träningsskill och här nedanför så ser ni alla länkar till PDF-filen med träningsfilen. Ni ser slutkonfigurationen för alla tre routrarna och ni ser så att ni kan ladda hem min Packet Tracer-fil också som jag skapar genom de här filmerna. Det som vi ska lösa här då är rätt många olika saker. Det är de flesta grejerna faktiskt som ingår i CCNA4. Vi kommer att kika på till exempel hur man får DHCP att fungera med IP helpers. Vi kommer att göra ganska mycket accesslistor. Vi kommer att till och med konfigurera upp det kära barnet Frame Relay och så vidare. PAP med PPP-länk med chap-autentisering och sånt där följer också med. Så det är många grejer som jag går igenom i den här filmen som visar hur man kan göra det. Någonting som inte ingår här är hur vi gör alla olika varianter av NAT. Så det får ni hitta någon annanstans. Men bit er i läppen och bryt ihop för nu blir det genomgång av massa roliga grejer man kan göra på en router.